Numera kallar vi den ofta för hurtemorspolska, men det kan vara hurtmor, men tidigare kallade de den ofta för hultemor. Men, och den komponerad av, tror vi, av en som heter Carl Romin som var violinist i Hovkapellet bland annat. Han gjorde karriär i Stockholm. Han skrev fler stycken kända polskor som spelas mycket på Gotland. Det var ganska vanligt att alltså violinister och annat folk som hade fått musikalisk utbildning komponerade polskor som sen folk lärde sig att spela här på Gotland. Och det här är en av dem. Och den här är byggd så där på ett, vad ska jag säga, klassiskt 1700-talsvis kan man säga. Så där med nästan lite barockartat stuk på. Därför så kan vi säga att den är tidigt 1800-tal troligtvis. Och sen tecknades den upp av August Fredin troligtvis på 1870-talet och gav sig ut i en bok som hette Polskor och högtidsstycken från Gotland, som gavs ut av Julius Bagge på 1890-talet måste det ha varit. Och sen har den tryckts många gånger sedan dess. Och spelas fortfarande bland oss nu som finns kvar som spelar såna här låtar. Det är inte en enklare repertoar, det kan man inte säga. Den bygger på ett speciellt stråk och så en speciell stråkmodell. Och sen så är det lite lägerspel och så. Så det är inte någon nybörjarbit precis. Den är inte känd vad jag vet från något annat landskap. Och han Romin, han var ju härifrån Gotland och verksam här. Och jag tror inte att den har spelats, just den här polskan har spelats på någon annanstans. Annars är det väldigt vanligt att de låtar som man nu kallar Gotlandslåtar, på andra sidan vattnet kallar de det för Smålandslåtar. För det är där man hittar dem. Att de låtar vandrar fram och tillbaks liksom. Och har ingen särskild hemvist med den hos den som spelar dem. Men den här känner jag inte till att den finns någon annanstans.